Prioriteringar var definitivt ingenting vi omedelbart faktiskt tänkte på. Att det är ett etiskt dilemma. Prioriteringar i vården kändes mer som ett administrativt eller politiskt verktyg. Men allt efter när vi, det, så det var faktiskt så att vi hade de tre andra områdena. Vård vid livets början, vård vid livets slut och högteknologisk vård och att leva med risk. Det var det vi började med. Men i den andra utlysningen så hade vi fått väldigt många reaktioner att det här är ett otroligt viktigt forskningsprogram. Så doktorn behöver en doktor. Hej Robert. Bra att du är här. Vi spelade fotboll och jag har stukat knät. Och där måste kollas upp direkt. Alltså. Jo Lennart, som du såg är det väldigt mycket folk här. Jag såg också att det är mycket folk här idag. Men jag har förmodligen rupturerat mediala ligamentet. Om du bara kan kalla på Margareta så går det här jättesnabbt och lätt. Alltså nu är det ju så att Margareta har en patient för tillfället. Så att jag måste nog be dig stanna kvar och vänta lite. Alltså om det inte finns nog personal så är det bara att kalla in bakjouren. Kan du fixa det nu? Tack. Jag har alltså fått någon fruktansvärd huvudvärk. Och det är tredje gången nu denna vecka. Och det är inte någon vanlig migrän eller så. Utan detta är någonting annat. Jag känner det. Men här är det så att vi tar alla patienter i tur och ordning. Det förstår jag. Men skulle jag säger att detta är en hjärnblödning. Jag kan väl inte sitta här och vänta och dö för någon turordning. Nej, men det är ingen hjärnblödning. Det är säkert någon vanlig typ av huvudvärk om någon slår. Vanlig huvudvärk? Vet du, jag har haft så mycket huvudvärk. Jag vet vad det är jag har huvudvärk. Detta är någonting annat och du kan inte garantera att detta inte är en hjärnblödning. Jag ber dig att hämta en läkare. Var har ni ont någonstans? Hur länge har han haft ont? När jag började för en timme sedan så sa hon jag bytte av att han haft ont ett par timmar här. Okay. Nej, det är bättre att ta det säkra för det osäkra. Har ni tagit tempen på honom? Ja, han hade feber men inte mer än 38 grader. När var senaste gången han gick på toaletten? Det var nog ett par dagar sedan. Han har varit förstoppad. Har han kräks någonting? Nej, ingenting sånt. Här Mårtensson. Vi ska ta och titta till dig alldeles strax. Så bara vänta in. Nu ringer allihopa på en gång. Det är så det. Ja, i det första fallet så ser vi ju läkaren som kommer in på akutmottagningen och har skadat sig. En fotbollsskada om vi förstår det rätt. Och han upplever jag i alla fall är ganska så bossig och man kan se ganska så många maktaspekter tycker jag i det här fallet. Där han förmodligen vill ha fördelar av att han faktiskt är läkare. Vet du, jag har haft så mycket huvudvärk. Jag vet vad det är jag har huvudvärk. Detta är någonting annat och du kan inte garantera att detta inte är en hjärnblödning. Jag ber dig att hämta en läkare. Fall två har vi en kvinna som luktar sprit när hon kommer in. Där han på ett tydligt sätt visar sin aversion mot den här kvinnan. Eller i alla fall i sitt kroppsspråk och sätt att inte möta henne med blicken. Någonstans tar avstånd från henne. Där vi ser i vår forskning och även i annan forskning att attityderna till personer som har självförvållade sjukdomar faktiskt är lite att ja, man får skylla sig själv. Men det handlar framförallt om rökare till exempel. Det handlar om personer som har ett alkoholmissbruk. Där man ibland diskuterar till exempel lungcancer eller annat. Att ja, de får skylla sig själva. Eller när det gäller leveråkommor eller levertransplantation. Att ja, men de har själva orsakat sig sjukt. Och så har vi den tredje situationen där. Den här äldre mannen kommer in. Han har själv svårt att uttrycka sig. Och det är en vårdare som är med honom för att beskriva de symptomen han faktiskt har. Har ni tagit tempen på honom? Ja, han hade feber men inte mer än 38 grader. Alltså jag tycker att det är en viktig fråga. Vem hade jag gått in till först av de här tre? Och varför? Och att man någonstans funderar kring vad har jag för underlag för
mina handlingar och hur ser jag på äldre personer? Hur ser jag på personer med självförvållade sjukdomar? Och hur, vilken betydelse har makt till exempel, som då det första caset eller första fallet någonstans visar på? Som vårdpersonal så vill man göra gott, och man vill helst göra gott för så många som möjligt. Men ibland går inte det. Och jag tror att många går omkring och har dåligt samvete därför att de då inte har kunnat vara den goda vårdpersonal som de faktiskt egentligen vill vara. Jag ser det ganska så ofta inom till exempel demensvård, där man vill göra gott för alla, men man måste faktiskt prioritera någon i olika situationer, vilket gör att andra får stå tillbaka. Och just möjligheten till reflektion tror jag är jätteviktigt för att man någonstans ändå ska kunna se att jag gjorde rätt val i den här situationen. Även om inte det var det bästa för alla, så var det ändå det bästa för någon.